Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video är jag här med Valir och vi ska köra en liten battle pass utmaning. Det är så här att om Valir lyckas vinna en match med mig så kommer han få battle passet helt gratis. Men innan vi hoppar in i videon får ni gärna gå in i itemshoppen och skriva in koden GULDLEOCHET längst ner i högra hörnet på support our creator. Så supportar mig jättemycket, hashtag ad. Så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Nu är vi in game här. Jag tänker, Valir, det är du som får välja vars vi ska landa. Men vi kör lite chill, vi kör lite säkert. Jag tänker här, det är inget namn. Okej, okay. jag är inte heller låst upp det där. Nej, men jag känner att det blir bra. Då låser vi upp det och får lite säkert i alla fall. Okej, okay, så alltså, vi måste alltså vinna för att jag ska få battle pass. Ja, precis. Och sen förresten, hörni, vi kan göra så här. Ni som tittar på videon, ni kommer också ha chansen att vinna ett battle pass. Valir, om vi vinner med 10 kills, minst 10 kills, då har jag en giveaway, ett battle pass giveaway också till tittarna, okej? Okay? I den här videon. Så du får lite extra press nu, ja. Så vinner vi så får du ett gratis battle pass och tittarna får också ett battle pass, eller en tittare rätt sagt. Vi kan inte ge till alla tittare, men ja. Nej, förstår. Ja, men det löser du, vi löser vi. Okej, du kan ju landa där. Jag har loot här, du vet. Gratis. Yes. Oh, what, jag hittar något nytt vapen jag inte använt förut. Vad heter det? Oh, what, vänta, den heter MK7 Assault Rifle. Ja, men det är den jag sa till dig att testa. Aha. Sikta med den. Ja, jag vet, jag såg. Det är riktigt fett, alltså den har typ ingen recoil heller. Jag ska testa en dubbelpump. Ja, det är snabbare än att skjuta med en. Faktiskt. Ja. Åh, battery barn. Det här var ju med i förra säsongen, eller förra chapteren. Vad för något? Battery barn. Den har fanns, jag kan inte förklara. Lite i mitten. Ja, stället. Ja. Ofta han följer med hit. Form upp dig, vi kommer behöva mats alltså. Ja, jag har massa mats nu. Jag har 300 trä och 200 sten. Ja, då sniper. Men det är snipern bra. Om du testar att skjuta med den, det skakar väldigt mycket när du skjuter. Okay, jag har bara 3 ammo så jag sparar den. Ja, då du skjuter skakar den som typ att du använder en riktig sniper liksom. Du, jag kör code crashen. Backköra. Okej då. Han droppade typ en victory crown. Oh, what? Vänta, var det där? Ser ni chatten? Eller vänta, varför är det sådär? Victory crown är... Det är så du förklarade, de som har vunnit i typ förra deras game. Får en victory crown. Och vinner du med den så kan jag visa... Nej, jag har inte emot den. I alla fall när du vinner med den så får du win streak. Och då får du en emote med den. Nej, vänta, bygg en ramp. Ah, okej, det där är extremt svårt nu, alltså. Oh, de har gjort om keybind sen. Ja, det längre. Ja. Jag precis, det var riktigt lätt att åka igenom hela mappen, men jag tror att jag har tänkt på det nu. Oh my god. Här är tiltet. Ja, här är tiltet, hörni. Här kommer tiltet towers komma. Det blir till höger. Kör inte på taget. Okej. Okay. Nej, det är stummet där! Oh my god, 60. What? Hur kom vi så långt? Skills. Hit på hela mappen alltså. Ja, okej, vi drar typ hit bort. Ja, jag vill bara chilla, alltså jag vet inte hur det ska göra nu. Men vi måste ju dock få kills, tänkte jag nu. Jag behöver tanka. Ja, just det, vi behöver kills också. Åh, nej, det gjorde 10 gånger svårare. Då kan vi inte bara åka runt. Oj. Jag tankade att jag ska ta min egen quad crusher. Jag vill inte åka med det längre, jag blir åksjuk. Okej, jag ska testa själv och åka. Men kan man tanka den här ens? Om man kan det. Gör ju, om den får slut på tank så. Ja. Okej, vänta, var är du på väg? Jag vet inte, jag får kista uppe. Vänta, jag vill dra till Shifty Shafts, det här, kom. Shifty Shafts?
Ja. Jag är en lång bit ifrån det, säger jag bara. Ja, den är så svår att köra. Jag chillar på det, jag hugger lite mat så länge. Eller ja, du är på väg, okej. Chilla på mig, jag försöker. Jag trodde vi skulle shifta shafts. Ja, jag vet. Oh, what? Vänta, det är ett hål här. Va? Är det hål? Det låter. Det... Vänta, tyst, kom hit, kom hit. What? Det är något under detta. Det är någonting under där. Okej, skumt. Teorivideo kanske, vem vet. Har ni en teori vad det där kan vara? Kommentera. Ja, det har varit någon här. Oh my god, vi har saknat shifty shafts alltså. Shit. Ja, det är shifty shafts är riktigt farligt kan jag säga. Alltså jag minns innan, inte när alla var dåliga. Men det var mycket enklare och inte dö, typ. Ja. Vågar vi gå in här? Nej, jag var inte jag slutom här. Fedevåg där, det var inte jag slåss. Du, jag kommer ihåg när man satt här uppe och campa. Kolla här uppe, man kunde bara sitta och chilla alltså. Så gömma sig eller? Ja. Jag ska vi behöver kills. Ja. Är dock lite rädd att just nu i den här takten så får vi inga kills. Nej. Lama, lama. Är jag och sitter fast? Skynda dig då. Jag vet inte om jag hinner kapp lama dock. Nej. Gamla minnen på shift. Jag ska testa sniper nu. Kände du den bara skakade eller? Nej, typ inte. Va? Men hallå, jag har inte plats för de här. Eller vänta, jag tar upp dem istället för big. Ta big här. Och jag gillar så mycket. Alltså den här mappen, och ni får gärna kommentera. Vad tycker ni om nya chapterna? Alltså helt ärligt, vad tycker ni? Jag tycker det här är faktiskt riktigt nice. Och sen är det julfeeling, liksom snö och allting. Åh, men jag gillar det riktigt mycket. Här, kan du hålla den här? Vad vill jag ska hålla? Big shield. Du, jag tror den här grejen med att få 10 kills kan bli riktigt svårt om inte vi börjar leta folk nu. Vi har inte en enda kill. Vad kör de? Den där du sen. Ja. Jag vet inte om man som mig. Han springer in där. Han är ute nu. Han springer med chili. Vi kunde ju tajma det där. Ja, my bad. 33 igen! 22! Han är crackad. Busken! Oh my god. Det är två stycken. Kom. Det är en nytt lag. Jag gillar. Kan du komma ner till mig? Vi boxar, det är mer värt. Folk launchar. Vi kan försöka boxa in någon. Vi behöver då killsen, vi kan inte låta dem fighta. Nej, han var på den. Här med mig. 30. Jag måste gilla. Crack. Nej, jag kommer inte upp här. Sikta mitt, han stibber på mig. Kommer. Jag behöver driva nu, 43 crack. Ett hoppe. Okay. Han stibber också ett hoppe. Vi måste ta härifrån, du äger inget. Expander här en. Jag ser mitt också då. Ja, ser ni här. 85 vit. Jag menar. Här är resa. Då får bakom det också. Snälla. Jag håller. Ja, du måste säga det nu. Jag försöker rycka hit. Har du någon vit in? Nej. Eller ju där. Vi måste uppåt. Och zonen. Ja, det är en minut, men. Nej. Ja, men vi måste ju fighta dess också. Upp height. Ingen är height. Okej, ta height nu. Oh my god, vad den här är broke. Oh my god. Oh my god. Då dödar vi honom.
Ska jag försöka in mot zonen? Aj! Jag var skjuten på scenen. Vad kör folk? Alltså den här glide-grejen är faktiskt lite jobbig ibland. 2 för 4, 2. Okej, vi borde rotera, vi borde rotera. Ja, vi måste rotera. Kör sån köksbärs, eller? Nej, jag har ingen kvar, jag har ingen kvar. Vi måste hålla dem i zonen. Ja. Det är inte så länge vi får taggen på dem så får vi kill. De kommer inte dö till zon. Jag måste rotera ett annat håll. Vänta, skjut inte, det är folk här. Nej. Här är mig. Och känns som mig. Alltså titta på mig. Han försöker gå för mig. Okej. Alltså Sibbe kommer. Alltså croucha är jättekonstigt. Det är typ delayat. Där är den här snubben. Och han är vit. Han är vit. Jag försöker poppa med kit chilla. 8 sekunder. Fick han. Bra. Oh my god. Oh my god. Du ska se vad jag gjorde där. Det var det sjukaste jag gjort alltså. Zonen. Ja, zonen. Aj, men alltså de bara skjuter mot sidan. Jag kommer dö. Vänta, vad är det här? Vad är det där för något? Den healar dig. Var är den? Här, oj, jag tar den. Han kommer över mig. Det är lätt, jag behöver bara få tagga på honom. Jag fick tack. Snyggt. Ta luten. Jag har inga ammo. Jag har inga ammo. Nej, jag fick inte luten, men det är lite jag. På mig. Jag är låg. Jag är jättelåg. Box in. Kom till mig. Kom till mig. Jag kan inte bygga här med mig. Kom till mig. Snälla. Jag försöker. Jag tar minis. Ja, de skjuter över mig. Jag behöver att du håller. De har väggen här. Jag behöver rev nu. Du behöver edit. Han är med mig. 150. Eller 130. Fan. Knockad. Chilla, jag har boxat upp. Heal om du kan. Jag gör det. Han brukar stoppa. Ja, jag går för det. Det var bara så han inte får det sen. Ja, men det var som är. Ja, de fick den tror jag. Ja, vad chillar de. Här för mig! Jag är det, 50. Knockad. På mig. Död. Bra. Oh my god. Jag behöver vitring. Oh shit. Oh, jag behöver vitring. Oh my god. Haha, den väntar mig. Oh, jag vet inte vart han slog tog vägen. Vänta va? Här nere, här. Har han någon vitring? Nej. Åh, du skojar, jag behöver vitring. Du, jag tar den här istället. Alltså den här var så OP. Vill du ha någon... En range assault rifle, en lila. Nej, jag har den också. Men jag använder hela MK. Jaha, den här var, alltså den var så OP. Ja, vi måste in mot zon. Det är du och en. Vänta, hur många kills har vi? 8. Okej, vi har 8. Så det är möjligt, men ja. Jag behöver vitgivning. 2 till kills. Det beror på de hajgarna nu, så... Ja, det här var spännande, jag tar det. Ska jag få med kit? Nej. Jag tar bara dock, sen tar jag granaterna. Vi måste in. Okay. Jag vill inte hålla den där. Vi tar en zipline här bara. Okej. Okay. De är där uppe. Är de? Så jag bygger här. Nej. Aj. Okej, okay, box in här. Vi får chilla, vi måste chilla. Och de kommer. Mig. Jag får fan inte få heala helt. Nej, de var så spray. Alla 3 så spray. Jag står rebootar just nu. Ja, låt dem reboota typ. Men alltså, han står ju bara spray. Kom hit. Vi kör, jag tar den då. Så.
Nej, alltså vi har zonen dock. Jag expandar ut, vänta. Så. Ja, jag har också en sån. Vi gör bara så. Nu ska de inte kunna spraya våra tak i alla fall. Bra procent, okej, vi behöver döda två till. Ja. Men det, vi kommer få det. Om vi måste bara fokusera på vinsterna. Här vet jag på dem. Tack. Oj, kolla chatten. Varför kommer det så där många olika namn? Ja, för de kan droppa synkrona i öden också. Hur fick du den där? Jag dödade någon som hade dem. Och vinner jag med denna nu så får vi en emote. Okej, vänta, Eddie droppar. Nej, de står på taket. Akta. Du är inte så långt som mig. Och han blev taggad. Ja. Okej, vi chillar bara så det är inte värt att stressa. Nej. Jag har launch. Okej, nice. Va? Min krona försvann? Eller? Va? Nej. Alltså vadå, har du den i inventoryt? Ja. Det får jag testa, håll i den. Och så lyser du. Nej, vi ska bara hålla den vid. Men vi kommer få dem från de andra dock. Okej. Folk är campers alltså. Frågan är om vi kan ta height. Fan, det känns att det som en riktigt scream game alltså. Jag spelar. Jag tror de launchar. 34. Ja, de launchar från Kena över oss. Tror jag. Fan, han kollar ner på oss. 23, crack, 50. Chilla bara, chilla här nere, vi var inte stressa något. Ja. Vänta. 23 vitt, 46 vitt. Oj, nej, edita. Big. Oh my god. Big. Big, ner mig. Hallå, få ner mig. Varför droppar de för döda oss? Oh my god. Fem uppe. Jag måste läsa dem lite för mig. Jo, gå under. 25 HP, fort. Kan du titta upp mig? 19, 17. Nej, de måste spraya mig. Ingen vinst. Tyvärr hörni, inget battle pass för dig Valir. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas ni gillade dagens video. 15.00 idag kommer ut en video där jag köper upp mig i battle passet för varje kill jag får, så missa inte den. Och glöm inte heller use code guldleochat i itemshoppen #ad när ni köper battle pass eller någonting annat. Så ses vi i nästa video eller stream. Ha det bäst hörni, hejdå.